tyst i klassen. Du hade varit den sämsta läraren. Ja, vill inte ens tänka på de äckliga små ungar. Men vadå? De är inte äckliga. Man slutar vara så neggig då. Snorkrakor. Nej, men sluta. Det är faktiskt häftigt när man ser hur de lär sig saker. De tar in och är nyfikna och... Fuck, vad kallt det är. Kallt. Hörrni, kom, vi går hit.